Ja, nu ska vi prata om kungaböcker. För 2 år sedan så kom ju den här boken, Den motvillige monarken, och väckte ramaskri kan man säga. Här så framstod ju kungen som någon som rörde sig i kriminella kretsar, hade gått på porrklubb och umgåtts med så kallade kaffeflickor. Men nu i veckan så kommer den här boken från en säker källa. Och författarna till den här boken menar att de i den andra boken, att det mesta är ljug. Och den är skriven av historikern Dick Harrison, och sen så har vi Desiree Shane här. Välkommen. Tack. Om jag börjar med den här boken och från en säker källa, varför skrev ni den här boken? Vi tyckte att den var väldigt, väldigt viktig faktiskt. Vi ville ta reda på sanningen, och det gjorde vi, och därför så skrev vi boken. Och vad var det för sanning som ni var ute efter då? Ja, sanningen är att författarna här, Thomas Sjöberg, Jan Rauser och Tove Meyer, som inte är med då, har ju sagt då att de inte vill moralisera kungen. Men däremot så har han befunnit sig i miljöer bland människor och därmed utgjort en risk för rikets säkerhet och sig själv. Och då bland annat utpressningssituationer. Och det är just det här faktumet då som ni påstår har vi granskat. Och vi har kommit fram till att era bevis håller inte. Mm. Kungen har alltså inte utgjort en säkerhetsrisk. Och vi ska gå in på några av de här punkterna som ni då tar upp i er bok. Men Diane Rausch, jag börjar med dig. Ja, nu är er bok under attack. Man säger att källorna håller inte. Han var ingen säkerhetsrisk. Hur ställer ni er till det? Alltså för mig är det en fullkomligt surrealistisk situation. För att jag har börjat bläddra i deras bok och hittat väldigt märkliga påståenden och teser som de driver. Osanningar, lögner. Vad är det för osanningar du har hittat då? Ja, till exempel att vi skulle ha köpt våra källor. Ja, era källor har sagt till mig att ni har erbjudit dem pengar. Ja, och de har att vi har gjort det. Ja, och att ni bevisligen har också erbjudit dem förmåner. Ja, fast det där är ett skämt, Desiree. Jag pratade med källa A som du påstår har sagt att vi har betalat. Eller erbjudit pengar som hon skulle ha avstått ifrån. Och jag fick ett sms från henne idag och sa att nej, inte från dig eller Thomas. Från annat håll, att hon skulle få ersättning för förlorad arbetstid. För att nu är det jättemånga som inte hänger med. Vi, gör så här. Vi tar några punkter. Men det är en av de här lögnerna som jag upptäckte i boken. Du ska få mycket, prata mycket om de lögnerna. Bok, måste jag säga. Vi börjar med Thomas Sjöberg, välkommen hit också. Vi börjar med Atlanta. Under OS 1996, enligt eran bok och den motvillige monarken, så besöker han en porrklubb. Och det håller ni väl fast vid? Så var det. En strippklubb. En strippklubb, förlåt. Ja, porrklubb. Ja, precis. Strippklubb. Ja, ja. Och det håller ni fast vid? Ja, det. Absolut. Ja. Absolut. Okej. Okay. Och då säger ni i er bok, nej, han var aldrig där. Precis. Hur kan ni veta det då? Jo, därför att då har jag gått i Diane Rauser och Thomas Sjöberg fotspår då och kontrollerat deras källor. För det första så hävdar man att kungen har under ett besök i OS i Atlanta lämnat drottning Silvia, Carl Philip och Victoria. Han har beordrat 5-6 stycken Secret Service-vakter som i huvud taget inte hade någonting att göra med hans beskydd. De kör ner honom till den här strippklubben. Han går in, han dricker 2 flaskor champagne inom loppet av 2 timmar, äter lite kamben, betalar 10 000 kronor för kalaset, lämnar 2 000 dollar i dricks. Plus att han köper ett VIP-kort för 8 000 dollar. Men då måste jag fråga, för att det här är ju anonyma källor, eller hur? Nej. Nej, inte anonyma källor. Okej, så du har kunnat följa då dem. Då har man då en servitris som heter Heather Rellinger. Som då har trätt fram nu på senare år och berättar den här historien. Jag har försökt att kontakta Heather Rellinger och hon slänger luren i öra på mig. Hon vill överhuvudtaget inte prata med mig. Hennes röst går också att hyra på internet. Hon åtar sig allehanda uppdrag mot betalning i rena pengar eller checkar. Och då men säger om du inte har fått prata med henne, även om hon säljer sin röst till radioreklam och så vidare. Om du då inte får prata med henne, kan du veta att hennes uppgift inte stämmer? Har vi ett annat problem också. Det finns en tidigare manager på den här klubben som heter Roy Cicola som ni också har träffat och pratat med. Han hävdar bestämt att det var 6 stycken Secret Service-vakter som kom dit med kungen. Och jag har kollat upp det här. Jag har talat med Atlanta-polisen och jag har talat med... Och det fanns inga Secret Service? Nej, det fanns inga Secret Service. Jag måste bara, för att den här källan då, du fick ju inte tag i henne. Hur kan du då använda henne som ett av exemplen? Jag tycker det är jätteviktigt därför att hennes röst går att hyra mot betalning. Och det gör henne till väldigt... Vad säger ni om det där? Hennes röst går att hyra, Thomas Sjöberg. Ja, alltså, vi har inte hyrt hennes röst. Diane har varit där och intervjuat henne. Vi har väldigt
goda skäl att tro att hon talar sanning här. Så att, ja, men vi har inte betalat henne heller. Det är helt absurt att påstå. Secret Service-agenterna då? Det är flera personer som har vittnat om att det kom Secret Service och letade igenom lokalerna en stund innan kungen anlände. Okej. Okay. Men det där kan inte stämma därför att det är ju inte... den klubben var under spaning av Secret Service. Secret Service hade ingenting med kungens livvaktsskydd att göra överhuvudtaget. Jag måste då bara säga, för jag har ju pratat då med managern som var ansvarig för stället den här kvällen då kungen var där. Vi har pratat med en Richard, han var doorman som det kallas, och var ansvarig för själva mottagandet av kungen. Vi har pratat med Nick Lotito som var brottmålsadvokat. Alltså, vi har pratat med ganska många människor, under, de är inte anonyma utan de bekräftar att Sveriges kung var där den kvällen, där man själv sett Secret Service. Kan man eller, så att säga, gå igenom klubben strax innan kungen anländer. Så att... Men då låter det ju som att ord står mot ord. Ja? Det är ju faktiskt inte så att fyra, du hävdar att han hade fyra livvakter med sig från Sverige. Ja, det har generalsekreteraren för Svenska politiska kommittén. Att man skickar dit fyra svenska livvakter för att söka igenom amerikanska lokaler. Mm. Men jag återigen säger till dig, jag har kollat med, nej, jag vill säga det här, jag vill ha kollat med Atlanta Police Department, och de har varit väldigt tydliga med att varken Secret Service eller Atlanta Polisen har haft någon form av besked till kungen. Vi kan väl ta ett exempel till som handlar om Club Power då i Stockholm, som drevs av Mille Markovic, kriminellt belastad. Besökte kungen den klubben? Nej, kungen har aldrig varit på Club Power. Hur vet du det? Jag har kontrollerat det, jag har pratat med källor, jag har pratat med personal. Kungen har aldrig varit på Mille Markovics klubb, Club Power. Och ni skriver i en bok att där har han varit. Han har varit där. Hur går detta ihop? Och vi har ett antal källor till det. Ja, det går ju inte ihop. Båda kan ju inte tala sanning. Men alltså... Vi har så pass på fötterna, anser vi. Dessutom har vi ett antal, eller minst två tydligt öppna källor, förutom Mille Markovic och Christer Gustafsson, som faktiskt i bandade intervjuer med oss medger att de har varit på i källarlokalen under restaurang Aquavit, som då Mille Markovic kallade för Club Power. Med kungen? Med kungen. Så Christer Gustafsson har sagt att han har varit med kungen. På Mille Markovics svartklubb. Och jag har fått ett sms från Christer Gustafsson idag där han säger att han aldrig har sagt detta. Men vi har det på band. Men nu är det så här också, och det här vill jag säga, det här tycker jag är väldigt viktigt. De här två källorna som ni har angivit skulle ha strippat för kungen och hans vänner på Club Power har jag varit i kontakt med. Jag har fått ta del av den intervju, Diane Rausen, som du gjorde med dem skriftligen. Och där säger den ena källan, nej, först bekräftar hon. Sen återkommer du till henne kort därpå och säger att den andra källan har inte bekräftat hennes berättelse. Och då säger hon, det andra är... Nej, det här är viktigt. Nej, det andra är sant. Men då vill jag också säga det. Är de här källorna trovärdiga? Då ska jag be att få berätta för dig att jag har en halvtimmes inspelad telefonintervju med henne. Där hon på ett mycket detaljerat sätt beskriver vilken typ av uppgifter hon hade när hon dansade och strippade på klubben. Men det finns ju ändå uppenbart, tror jag, om många tänker som tittar. Nej, inte där. Det påstår inte vi i boken. Men däremot så har hon strippat på andra tillställningar utanför Club Power. Men finns det ett problem med att ni då säger att ni går till samma källor men får helt olika svar? Precis. Men jag skulle... Jag tror att det är så att frågan Christer Gustafsson idag, så tror jag att man är ganska säker att han förnekar det som han då har sagt till oss. Alltså, vi satt ju med honom i 2 timmar på ett hotellrum som hade hyrt en konferenslokal i Stockholm sensommaren 2010. Och vi har 2,5 timmes intervju med honom. Mm. Sen har vi också ett samtal som han för med Mille Markovic strax därpå. Där han upprepar påståendet att han var där med att kungen har varit i den här källan under restaurang Aquavit. Men om jag ställer frågan till båda, är det inte ett problem för både er bok om källorna är så här fladdriga, att de säger en sak och sen backar eller säger Ja, men jag skulle vilja säga en sak, att jag har ju följt ditt researcharbete under 2 års tid när du har bedrivit en fullkomlig häxjakt på delar av våra källor plus andra kvinnor som du var anklagad för att ha varit kungadamer. Jag har inte anklagat. Men hade inte ni också väldigt mycket anonyma källor? Jo, vi har det också. Och det tackar vi för idag. Med tanke på det jag har upplevt av din
dina arbetsmetoder. Jag tror inte det är exempel, att du ska diskutera arbetsmetoder till exempel överhuvudtaget. Att du har anmält mig du ska till vara väldigt och, försiktig. Och att du har hotat källor. Jag kan Vem läsa har jag upp hotat? Ett, du, källa E. Ja, här, nej, står det, här står det till exempel att du kommer att namnges i den kommande boken. Men om vi återgår till grund, är det inte ett problem även för din del att ni har källor som säger det ena och det andra och många anonyma källor som ju då också är svåra att leda bevis om det stämmer. Problemet är ju så här, att man har valt att lägga in källor i den motvillige monarken som grund för att kungen skulle ha utgjort en säkerhetsrisk. Och ni säger att de här källorna är tillförlitliga, ni har dubbelkontrollerat de här källorna. Men samma källor säger att du, Thomas, har varit deras kund på deras strippklubbar. Hur tillförlitliga är de här källorna? Ja, det får du välja att kommentera om du vill. De säger att de inte har strippat för kungen, men de säger att de har arbetat. Nu har jag ju anklagelserna hejvilt. Om vi går tillbaka till boken. Ja, vi går men det är ju faktiskt så här det är. Funderar du någon gång på att kanske inte skriva en motbok just för att kanske hela affären skulle tröskas återigen? För jag vet att du har varit kritisk till den här hårda bevakningen på kungafamiljen. För det första ska jag säga att jag är republikan. Jag är tvättäkta republikan. Men så här får det inte gå till. Och det här är inte första gången speciellt du, Diana Rauser, går ut och anklagar män i det övre statsskicket för att vara lyxtorskare och väldigt grova anklagelser mot politiker. Du har suttit i den här studion i Göteborg här för några år sedan och anklagat Olof Johansson för att ha köpt 6 av 14-åriga flickor. Det är en annan historia, ska jag säga. Men det här är inte okej. Det här är inget bra journalistiskt jobb. Om vi ska diskutera journalistiska metoder så tycker inte jag, Desiree, du är den som ska föra fanan. Mm. För att du har gjort såna oerhört grova övertramp under de här två åren. Ja, men nu till är exempel det så den första källan, du har ringt runt till olika kvinnors arbetsgivare, grannar, nätverk och berättat du och smutsmålat de här kvinnorna. Sitta och det har ju varit väldigt, väldigt obehagligt för dem. Du ska inte sitta, för du har hela tiden bemött alla frågor jag har ställt till dig från dag ett med personangrepp och just den här typen av kommentarer. Du har kategoriskt vägrat att svara på alla mina frågor. Istället så har du gått ut och gjort precis det du anklagade mig för. Jag tror vi får säga så här, båda böckerna, er bok kom ut idag, båda böckerna finns ju. Man kanske får läsa så får vi se om någon blir klokare på vem av er som har rätt. Debatten lär ju fortsätta. Tack så mycket.